första kungaboken, del 1. Kungaböckerna. Böckerna, i grundtexten en enda bok, skildrar cirka 400 år av Israels historia. Från kung Davids sista år, 970 f.Kr. till Jerusalems förstöring och fångenskapen i Babylon år 586 f.Kr. Efter kung Salomos död delades landet år 930 f.Kr. i Juda, Sydriket, och Israel, Nordriket. Nordriket bestod cirka 210 år. Här verkade bland annat profeterna Elia, Elisa, Hosea och Jona. Från cirka 740 f.Kr. angreps Nordriket flera gånger av Assyrien. Nordrikets huvudstad Samaria intogs 722 f.Kr. och folket bortfördes från landet. Sydriket bestod cirka 345 år. Här verkade bland annat profeterna Jesaja, Jeremia, Joel, Mika, Sefania, Nahum och Habakuk. Åren 605, 597 och år 586 f.Kr. angreps Juda av den babyloniska kungen Nebukadnessar och folket bortfördes till Babel. Ett huvudsyfte med kungaböckerna är att visa hur Israel och Juda ständigt bröt mot förbundet med Gud. Det kan man läsa om i andra kungaboken 17 och 7 till 23, 18, 10 till 12, 21, 1 till 24, och att Guds dom därför var oundviklig. En karta över de platser som omnämns i detta kapitel. De är inte exakt placerade och bör närmast betraktas som en hänvisning. Kung David var nu gammal och hade nått en hög ålder. Trots att man lade tecken över honom kunde han inte hålla sig varm. Därför sa hans tjänare till honom: låt oss åt min herre konungen leta rätt på en ung kvinna, en jungfru som kan bli konungens tjänarinna och sköta om honom. Om hon får ligga i din famn så blir min herre konungen varm. De sökte över hela Israel efter en vacker ung kvinna och fann Abisag från Sunem och förde henne till kungen. Hon var mycket vacker. Hon skötte om kungen och betjänade honom, men kungen hade inget sexuellt umgänge med henne. Adonia, Haggits son, hade höga tankar om sig själv och sade: det är jag som ska bli konung. Han skaffade sig vagnar och ryttar och dessutom 50 man som sprang framför honom. Hans far hade aldrig velat såra honom genom att säga: varför gör du så? Adonia såg också mycket bra ut och han var född efter Absalom. Han började förhandla med Joab, Serujas son, och med prästen Ebjatar, och dessa anslöt sig till Adonia och understödde honom. Men prästen Sadok och Benaja, Jojadas son, samt profeten Natan, Simei, Rei och Davids hjältar stödde inte Adonia. Adonia offrade får och nötboskap och gödkalvar vid Sohelet-stenen som ligger vid Rågelskällan. Han bjöd in alla sina bröder, kungens söner, och alla de män i Juda som var i kungens tjänst. Men han bjöd inte in profeten Natan, Benaja, hjältarna och sin bror Salomo. Då sade Natan till Batseba, Salomos mor: du har väl hört att Adonia, Haggits son, har blivit kung utan att vår herre David vet om det. Men nu vill jag ge dig ett råd för att du ska kunna rädda ditt och din son Salomos liv. Gå genast in till kung David och säg till honom: har inte du själv, min herre konung, med ed lovat din tjänarinna och sagt: din son Salomo ska bli kung efter mig. Det är han som ska sitta på min tron.
Varför har då Adonia blivit kung? Medan du är där och talar med kungen ska jag komma in efter dig och bekräfta det du har sagt. Batseba gick in till kungen i kammaren. Kungen var nu mycket gammal och Abishag från Sunem bekännade honom. Batseba bugade sig och föll ner för kungen. Och kungen frågade: Vad önskar du? Hon svarade honom: Min herre, du har själv lovat din tjänarinna med ed vid Herren din Gud och sagt: Din son Salomo ska bli kung efter mig. Det är han som ska sitta på min tron. Men se, nu har Adonia blivit kung utan att du, min herre konung, har fått veta det. Han har offrat tjurar, gödkalvar och får i mängd. Och han har bjudit in alla konungens söner och prästen Ebiatar och överbefälhavaren Joab. Men din tjänare Salomo har han inte bjudit in. Nu är hela Israels ögon riktade på dig, min herre konung, för att du ska kungöra för dem vem som ska sitta på min herre konungens tron efter honom. Annars kommer jag och min son Salomo att anses som brottslingar när min herre konungen har gått till vila hos sina fäder. Och se, medan hon ännu talade med kungen kom profeten Natan. Man anmälde det för kungen och sade: Profeten Natan är här. När han kom in för kungen föll han ner på sitt ansikte för kungen och sade: Min herre konung, har du verkligen sagt att Adonia ska bli kung efter dig och att det är han som ska sitta på din tron? För idag har han gått ner och offrat mängder av tjurar, gödkalvar och får och har bjudit in alla konungens söner och befälhavare och prästen Ebiatar. De håller nu på att äta och dricka hos honom och de ropar: Leve konung Adonia! Men han har inte bjudit in mig, din tjänare, och inte heller prästen Sadok eller Benaja, Jojadas son, eller din tjänare Salomo. Kan väl detta ha kommit från min herre konungen utan att du har låtit din tjänare veta vem som ska sitta på min herre konungens tron efter honom? Då svarade kung David och sade: Kalla Batseba hit till mig. När hon kom inför kungen och stod framför honom svor kungen en ed och sade: Så sant Herren lever, han som har befriat mig ur all nöd, så som jag lovade dig med ed vid Herren Israels Gud, då jag sade: Din son Salomo ska bli kung efter mig. Det är han som ska sitta på min tron i mitt ställe. Så vill jag göra idag. Då bugade sig Batseba med ansiktet mot marken och föll ner för kungen och sade: Må min herre konung David leva för evigt. Kung David sade: Kalla hit till mig prästen Sadok, profeten Natan och Benaja, Jojadas son. När dessa kom inför kungen sade han till dem: Tag er herres tjänare med er och sätt min son Salomo på min egen mulåsna och för honom ner till Gion. Och där ska prästen Sadok och profeten Natan smörja honom till kung över Israel. Sedan ska ni blåsa i hornet och ropa: Leve konung Salomo! Därefter ska ni följa honom hit upp, och han ska komma och sitta på min tron, och det är han som ska vara kung i mitt ställe. Ty honom har jag utsett till härskare över Israel och Juda. Då svarade Benaja, Jojadas son, kungen och sade: Amen! Så skall också Herren, min herre konungens Gud, säga. Så som Herren har varit med min herre konungen, så skall han också vara med Salomo. Han ska göra hans tron ännu mäktigare än min herres, konung Davids, tron. Prästen Sadok, profeten Natan och Benaja, Jojadas son, gick dit ner tillsammans med kriterna och peliterna och satte Salomo på kung Davids mulåsna och förde honom till Gion. Prästen Sadok tog oljehornet ur tältet och smorde Salomo. Därefter blåste det i hornet och allt folket ropade: Leve konung Salomo!
Sedan följde allt folket med honom upp, medan de blåste på flöjter och visade sin glädje med så stort jubel att marken kunde ha rämnat av deras rop. Men Adonia och alla de som han hade bjudit till sig hörde detta, just som de hade slutat äta. När Joab hörde ljudet från hornet, sade han: "Vad är det för oväsen som hörs från staden?" Medan han ännu talade kom Jonathan, prästen Evjatars son. Adonia sade till honom: "Kom hit, en hederlig man som du kommer säkert med goda nyheter." Jonathan svarade Adonia: "Nej, vår herre, kung David, har gjort Salomo till kung. Kungen har sänt med honom prästen Sadok, profeten Natan och Benaja, Jojadas son, tillsammans med kereterna och paleterna, och de har satt honom på kungens mulåsna. Och prästen Sadok och profeten Natan har smort honom till kung i Gion. Sedan har de jublande dragit upp därifrån, och hela staden är i rörelse. Därför har ni hört detta oväsen. Salomo sitter nu också på kungatronen. Vidare har kungens tjänare kommit att lyckönska vår herre, kung David, och sagt: må din Gud låta Salomos namn bli ännu större än ditt namn och hans tron ännu mäktigare än din tron. Och kungen har tillbett, nereböjd över sin säng. Kungen har också sagt: lovad vare Herren, Israels Gud, som idag har satt en efterträdare på min tron, så att jag med egna ögon har sett det." Då blev alla Adonias gäster förskräckta och gick var och en åt sitt håll. Men Adonia greps av sådan förskräckelse för Salomo att han reste sig och gick och fattade tag i hornen på altaret. Och man berättade för Salomo: "Se, Adonia har gripits av förskräckelse för kung Salomo. Därför har han fattat tag i hornen på altaret och sagt: kung Salomo måste idag ge mig sin ed på att han inte ska döda sin tjänare med svärd." Då sade Salomo: "Om han är en uppriktig man, skall inte ett hår på hans huvud falla till marken. Men om något ont upptäcks hos honom, skall han dö." Därefter sände kung Salomo bud och lät hämta honom från altaret. Han kom och föll ner för kung Salomo, och Salomo sade till honom: "Gå hem till ditt." Då tiden närmade sig att David skulle dö, befallde han sin son Salomo och sade: "Jag lämnar nu denna världen. Var stark och visa dig som en man. Håll fast vid vad Herren din Gud befallt dig, så att du vandrar på hans vägar och håller hans stadgar, hans bud och föreskrifter och vittnesbörd, så som det är skrivet i Mose lag. Då får du framgång i allt vad du gör och överallt dit du vänder dig, så att Herren kan uppfylla det ord som han talade om mig då han sade: om dina barn ger akt på sin väg, så att de vandrar inför mig i trohet av hela sitt hjärta och av hela sin själ, så ska det aldrig saknas en ättling till dig på Israels tron. Du vet också vad Joab, Serujas son, har gjort mot mig och vad han gjorde mot de två befälhavarna i Israel, Abner, Ners son, och Amasa, Geters son. Han dödade dem och utgöt blod i fredstid, som om det hade varit krig, och lät blod komma på bältet som han hade omkring sina höfter och på skorna som han hade på sina fötter, som om det hade varit krig. Gör efter din vishet och låt inte hans grå hår fara ner i dödsriket med frid. Men mot gileaditen Barzillais söner ska du visa godhet och låta dem vara med bland dem som äter vid ditt bord, för så gjorde de mot mig när jag flydde för din bror Absalom. Vidare har du hos dig Simei, Geras son, benjaminiten från Bahurim. Han uttalade hemska förbannelser mot mig den dag då jag gick till Mahanaim, men kom sedan ner till Jordan och mötte mig.
Och jag gav honom min ed inför Herren och sade, jag ska inte döda dig med svärd, men låt honom nu inte bli ostraffad. Du är ju en vis man och vet vad du bör göra med honom, så att du låter hans grå hår med blod fara ner i dödsriket. David gick till vila hos sina fäder och blev begravd i Davids stad. Den tid David regerade över Israel var 40 år. I Hebron regerade han i 7 år och i Jerusalem regerade han i 33 år. Och Salomo satt på sin fader Davids tron och hans kungamakt blev starkt befäst. Adonia, Haggits son, gick till Salomos mor Batseba. Hon frågade då, kommer du i fredligare avsikter? Han svarade, ja, och jag har något att tala med dig om. Hon svarade, säg det. Då sade han, du vet själv att kungadömet var mitt och att hela Israel hade fäst sina blickar på mig och väntade att jag skulle bli kung. Men kungadömet gick ifrån mig och över till min bror. Genom Herren har det blivit hans. Nu har jag en enda bön till dig. Visa inte bort mig. Hon svarade, tala. Då sade han, bed kung Salomo, dig visar han ju inte bort, att han ger mig Abisag från Sunem till hustru. Batseba svarade, nåväl, jag ska själv tala med kungen om dig. Batseba gick till kung Salomo för att tala med honom om Adonia. Då reste sig kungen och gick emot henne, bugade sig för henne och satte sig. Man ställde också fram en stol åt kungens bord och hon satte sig till höger om honom. Därefter sade hon, jag har en enda liten bön till dig. Visa inte bort mig. Kungen svarade henne, moder, låt mig höra din bön. Jag ska inte visa bort dig. Då sade hon, låt Adonia få Abisag från Suneb till hustru. Men kung Salomo svarade sin mor, varför begär du bara Abisag från Sunem åt Adonia? Du kunde lika gärna begära kungadömet åt honom. Han är ju min äldre bror. Ja, åt honom och åt prästen Ebjatar och åt Joab, Serujas son. Kung Salomo svor en ed inför Herren och sade, Gud må straffa mig både nu och senare om inte Adonia med sitt liv ska få betala att han har sagt detta. Och nu, så sant Herren lever, han som har utsett mig och satt mig på min fader Davids tron och som enligt sitt löfte har byggt ett hus åt mig, idag ska Adonia dödas. Och kung Salomo sände iväg Benaja, Jojadas son, som stötte ner Adonia, så att han dog. Till prästen Ebjatar sade kungen, gå till dina ägor i Anatot. Du har förtjänat döden, men idag ska jag inte döda dig. Du har ju burit Herren, Herrens arv, framför min fader David och har lidit med min far allt det han fått lida. Så drev Salomo bort Ebjatar och lät honom inte längre vara Herrens präst. Ty Herrens ord skulle fullbordas, det som han hade talat över Elis hus i Silo. Ryktet om detta nådde Joab. Han hade anslutit sig till Adonia, men inte till Absalom. Han flydde till Herrens tält och fattade tag i hornen på altaret. När kung Salomo fick höra att Joab hade flytt till Herrens tält och att han stod in vid altaret, sände Salomo iväg Benaja, Jojadas son, och sade, gå och stöt ner honom. När Benaja kom till Herrens tält sade han till honom, så säger kungen, gå härifrån. Men han svarade, nej, här vill jag dö. Benaja framförde detta till kungen och sade, så har Joab sagt och så har han svarat mig. Kungen sade då till honom, gör som han har sagt. Stöt ner honom och begrav honom, så att du befriar mig och min fars hus från skulden för det oskyldiga blod Joab har utgjutit.
Herren ska låta hans blod komma tillbaka över hans eget huvud, därför att han stötte ner två män som var rättfärdigare och bättre än han själv. Han dödade dem med svärd utan att min fader David visste det, nämligen Abner, Ners son, befälhavaren i Israel, och Amasa, Geters son, befälhavaren i Juda. Ja, deras blod ska komma tillbaka över Joabs och hans efterkommandes huvuden för evigt. Men åt David och hans efterkommande, hans hus och hans tron, ska Herren ge frid till evig tid. Benaja, Jojadas son, gick då dit upp och stötte ner Joab och dödade honom. Han blev begravd i öknen där han bodde. Kungen satte Benaja, Jojadas son, i hans ställe över herren, och prästen Sadok satte han i Ebjatars ställe. Därefter sände kungen bud och kallade till sig Simi och sade till honom: bygg dig ett hus i Jerusalem och bo där. Du får inte gå därifrån, varken hit eller dit. Ty det ska du veta, att den dag du går ut och går över bäcken Kidron måste du dö. Ditt blod kommer över ditt eget huvud. Simei sade till kungen: det är bra. Så som min herre konungen har sagt, så ska din tjänare göra. Och Simei bodde i Jerusalem en lång tid. Men 3 år därefter hände sig att 2 av hans tjänare flydde till Lakish, Makas son, kungen i Gat. Man berättade det för Simei och sade: dina tjänare är i Gat. Då stod Simei upp, sadlade sin åsna och for till Lakish i Gat för att leta efter sina tjänare. Simei begav sig alltså av och hämtade sina tjänare från Gat. Men när man berättade för Salomo att Simei hade begett sig från Jerusalem till Gat och kommit tillbaka, sände kungen bud och kallade till sig Simei och sade till honom: har jag inte bundit dig med ed vid Herren, varnat dig och sagt: det skall du veta, att den dag du går ut och beger dig hit eller dit måste du dö. Du svarade mig: det är bra, jag har hört dig. Varför har du då inte hållit eden inför Herren och lytt den befallning som jag har gett dig? Kungen sade vidare till Simei: du känner själv till allt det onda som ditt hjärta vet med sig att du har gjort mot min fader David. Herren ska låta din ondska komma tillbaka över ditt eget huvud. Men kung Salomo ska bli välsignad och Davids tron ska bli befäst inför Herren till evig tid. På kungens befallning gick därefter Benaja, Jojadas son, fram och stötte ner honom så att han dog. Och kungadömet blev befäst i Salomos hand. Genom giftermål blev Salomos släkt med farao, kungen i Egypten. Han tog faraos dotter till hustru och förde henne in i Davids stad. Där fick hon bo till dess han hade byggt sitt hus färdigt, liksom Herrens hus och muren runt omkring Jerusalem. Men folket offrade på höjderna, eftersom ännu inte något hus hade blivit byggt åt Herrens namn. Salomo älskade Herren och följde sin fader Davids stadgar, utom det att han offrade på höjderna och tände rökelse där. Kungen begav sig till Gibeon för att offra. Detta var ju den förnämsta offerhöjden. Och Salomo offrade 1000 brännoffer på altaret där. I Gibeon visade sig Herren för Salomo i en dröm om natten. Gud sade: bed mig om det du vill att jag ska ge dig. Salomo svarade: du har visat stor nåd mot din tjänare, min fader David, därför att han vandrade inför dig i sanning och rättfärdighet och med ärligt hjärta mot dig. Du bevarar åt honom denna stora nåd och gav honom en son som sitter på hans tron, så som det är idag. Du, Herre min Gud, har nu gjort din tjänare till kung efter min fader David. Men jag är bara en ung man. Jag vet varken ut eller in.
Din tjänare är här bland ditt folk som du har utvalt. Ett folk så stort och talrikt att det inte kan räknas på grund av sin mängd. Ge din tjänare ett lydigt hjärta så att han kan vara domare för ditt folk och skilja mellan gott och ont. För vem kan annars vara domare för detta ditt stora folk? Det behagade Herren att Salomo bad om sådant. Gud sa det till honom: eftersom du har bett om detta och inte bett om ett långt liv, inte heller om rikedom eller om dina fienders liv, utan om att kunna förstå vad som är rätt. Se, därför vill jag göra som du önskar och ge dig ett så vist och förståndigt hjärta att någon lik dig inte har funnits före dig och inte heller ska komma efter dig. Dessutom ger jag dig också vad du inte har bett om, nämligen både rikedom och ära, så att i alla dina dagar ingen kung ska vara din like. Om du går på mina vägar och håller fast vid mina stadgar och bud, så som din fader David gjorde, så ska jag ge dig ett långt liv. Då vaknade Salomo, och se, det var en dröm. När han kom till Jerusalem trädde han fram inför Herrens förbundsark och bar fram brännoffer och gemenskapsoffer. Sedan ordnade han en fest för alla sina tjänare. Vid den tiden kom det två skökor till kungen och trädde fram inför honom. Den ena kvinnan sade: hör på mig, herre. Jag, den här kvinnan, bor i samma hus och jag födde barn där i huset hos henne. Tredje dagen efter det att jag hade fött mitt barn födde den här kvinnan också ett barn. Vi var tillsammans och ingen annan var hos oss i huset. Det var bara vi två. En natt dog den här kvinnans son, för hon hade legat på honom. Då gick hon upp mitt i natten och tog min son från min sida medan din tjänarinna sov och lade honom i sin famn. Men sin döde son lade hon i min famn. Jag steg upp på morgonen för att amma min son och se, då var han död. Men när jag på morgonen såg närmare efter, se, då var det inte min son som jag hade fött. Då sa den andra kvinnan: så är det inte. Det är min son som lever och det är din son som är död. Men den första kvinnan svarade: det är inte så. Din son är död och min son lever. Så grälade de inför kungen. Kungen sade: den ena säger min son är den som lever och din son är den som är död. Den andra säger: det är inte så. Det är din son som är död och min som lever. Då sade kungen: ge mig ett svärd. När man hade burit fram svärdet till kungen sade han: hugg det levande barnet mitt i tu och ge den ena hälften åt den ena kvinnan och den andra hälften åt den andra. Den kvinna som var mor till det barn som levde sade då till kungen, det hennes hjärta brann av kärlek till sonen: min herre, ge henne barnet som lever. Döda det bara inte. Men den andra sade: det ska varken vara mitt eller ditt. Hugg i tu det. Då tog kungen till orda och sade: ge henne det levande barnet. Döda det inte. Hon är barnets mor. När hela Israel fick höra talas om den dom som kungen hade fällt, häpnade det över kungen. Ty de såg att Guds vishet fanns i honom så att han kunde skipa rätt.